står här. Sen vänster upp här, vinkar den. Vänster där framme. Yep. Och så höger. Och så höger igen. Då sen har vi vänster. Och sen har vi höger vinkel där framme. Håll höger här, trångt. Sen går du vänster upp till vinkel vänster. Kommer fort på. Vinkel vänster här, jag fort på. Och sen höger vänster, trångt. Och sen höger. Och sen vänster. Och sen vänster igen. Sen ska du ut vänster mot mål. Yes.
mot mål här. Tre sekunder snabbare med klockan. Ja. Kan ju stämma. Ja. Thank you.